De är ju kvinnor bra på sitt sätt. Men filosofin, det är någonting mycket högre än så. Och det var en grekisk filosof, jag tror det var Platon, som sa så här. Kvinnan är till för att göra mannen sämre. Och det ligger någonting i detta. Det är hemska ord, men det är sanna ord. Kvinnan är till, sa filosofen, för att göra mannen sämre.